Hej! Nu när den tredje säsongen av Strula har börjat sändas så skulle vi vilja berätta för er om en ny grej. Varje onsdag kommer ni kunna chatta med bland annat oss i Duo-appen. Men ni kommer även kunna chatta med andra Strula-skådisar. Precis, och där kommer ni även kunna diskutera avsnitten med folk som jobbar med Strula och ibland experter. Exakt. Onsdagar 16.15 till 17.00 i Duo-appen, och man hittar appen där man hittar andra appar. Precis. Hej då!